Jag tror faktiskt att folk blir glada av färg. Eller jag är säker på det. Jag har inte direkt kollat på något på internet, för jag bara gjorde det. Jag har kollat så mycket konst, men om jag väl kollar är det graffiti. Eller mammas. Det här är gamla schabloner som jag fick ärva av Pontus Thunander, som jag gick lärling hos i 4 år för att bli ikonmålare och konservator. Detta har jag dubbletter, annars skulle jag inte använda den, men det är ganska fräckt. Han hade gillat, han lever tyvärr inte längre, men han hade gillat det här, att man använder detta till graffiti. Det här är lite krångligare, man lägger ut bitar bara som man gör med riktigt. Ja, det här är svårare nästan. Ja, precis. Fast det är ganska, det är kul. Det går ju alltid att måla över om det blir fel. Det är lite jobbigt när man kaklar, det går inte på riktigt där. Vad fick du inspirationen för om detta? Jag tänkte faktiskt på sånt här kakel, krossat kakel. Dels som det av Gaudi inspiration från Barcelona, och sen jag har alltid gillat just det där med krossat porslin som man sätter ihop. Jag tycker det är bra, för att tanken var att jag skulle göra sånt här mönster hela vägen in, men sen blev det lite svårt så jag gjorde så här som det blev nu istället. Jag tänker att man ska bli glad, istället för att se grått kan man se sånt här. Är det små regndroppar eller är det små spermier eller? Nej, det är inte spermier. Det är regndroppar. Eller nej, det är faktiskt inte regndroppar heller, det är bara prickar. Som det rinner ifrån. Jag är inte så där jävla mycket för grått och ljusa träslag och sånt. Det är inte min grej alls. Jag tycker det är lite tråkigt faktiskt. Lite mesigt. Det är många som väljer det, för då blir det inget problem liksom. Men när folk kommer hem till, jag har väldigt mycket färg hemma i mitt hem, då tycker de att det är jättehäftigt och jätteroligt. Men så säger de alltid att jag skulle inte våga ha det så här själv. Men jag tycker att det är fint. Det är många som säger. Vad är det man inte vågar? Jag fattar inte den grejen alltså. Jag bara gör några kakelbitar till här och sen ska jag måla mönster på en del av de här också. Och sen så är det klart. Men just nu så ser det ut som att det ska liksom bli lite snyggare slutfinish, så att det verkligen ser ut som kakel. Och då ska jag göra lite svarta skuggor under varje, så att det är lite tromplöj över det hela. Det betyder lura ögat. Så att det på lite håll ser ut som att det verkligen är kakel på riktigt. Eller porslin. För det är också lite fräckt att få plåt till att likna mosaik eller kakel.